får göra en liten vända till, men det är helt okej att vi är utanför boxen. Hej, jag heter Thomas Blix, seglar på en Ice 52 som heter Nirvana, en 52-fots familjebåt, jättefin skuta. Jag är mera van att segla VO70 och liknande TP52 och liknande båtar, men nu är vi ute och åker på den här, och det roliga med alltihopa är att vi har fått ihop hela våra gamla seglingsgäng som vi har inte seglat ihop på 5 år nu. Tyvärr blev det inte så mycket träning för båten var försenad upp, men vi tränade på vägen ut genom skärgården, och vi tycker väl slag och fart och så blev bättre och bättre ut genom skärgården, så vi tycker att vi kom hyggligt ut. Vi var ganska nöjda när vi kom ut vid Sandan på vägen där. Sen har vi haft en undanvind nu från Almagrundet och hela vägen hit ner till Gotska Sandön där vi är nu. De molnen där som slammar och gudmässigt.